En troende kvinna. Behöver inte be, säg bara namnet Jesus. Som slits mellan sin dröm. Min dröm, det är att ha en filmregissör till man. Och sin kärlek till Gud. Jag tackar Jesus varje dag. Jag ser fram emot att träffa dig igen. Se den dramatiska upplösningen. I don't believe Christ is the son of God. Han gör mig upprörd. Hade hellre suttit i jacuzzi med prästen. Svenska Hollywoodfruar. Måndag 21.00 på TV3.